morgon. Idag så är det lördag och jag är hemma hos mamma för att jag kom hit igår kväll för att idag så ska jag på tävling uppe i, eller nere i Höganäs heter det kanske. Men det är käppistävling idag så jag har bytt om till gympatröja, gympabyxa. Sen så har jag massa packning på golvet. Där har jag en tjock tröja, sen har jag med typ en regnjacka och den hänger där. Och regnbyxan. Men nu, det första vi ska göra är att äta frukost. Kom igen. Nu har vi ätit frukost. Det blev typ en macka. Vi ska åka runt 8. Ska vi åka och så ska vi möta upp Eila i Laholm. Och så ska hon åka med oss. Och sen åker vi ner till Höganäs. Sen ska jag och Fia gå ut i skogen. Vi ska gå en liten runda. Nu har jag och Fia kommit tillbaka från vår promenad. Vi har fixat mitt hår. Det blev bara en tofs. Och mina saker är packade. Men nu ska vi faktiskt åka. Så jag ska ta mina saker och mina hästar. Och sen ska vi åka mot Laholm för att hämta Eila. Och sen vidare ner till Höganäs. Nu så har vi kommit fram, så nu har vi parkerat bilen. Så det skulle vara här inne i ridhuset. Så vi ska faktiskt vara inomhus, så det är rätt skönt. Det blåser rätt mycket. Nu så har vi kommit fram. Så nu börjar det om en stund. Jag har satt fram GoPro och sånt, så jag ska filma med den. Every day, still remember the smell of your car when you drove me down to that.
Nu så har jag kommit hem precis och klockan är så. Och alltså, det var jättekul. Så nu vet jag faktiskt inte vad jag ska göra, men det märker vi. Men nu har jag i alla fall kommit hem. Och jag fick med, jag tror det var 3 rosetter. 2 stycken i crown, sen en i tidshoppning. Och så de i clearrounden. Så det var faktiskt jättekul. Och alltså, de som hade fixat tävlingen hade fixat det jättebra. Så det var jättebra. Nu så tänkte jag sätta mig vid datorn lite. Och fixa lite med YouTube. För videon som ska komma upp imorgon har jag ändrat på lite. Så jag hade laddat upp den. Allting var färdigt. Och sen bara, jag ska ändra lite. Och det gjorde jag igår innan jag åkte till min mamma. Men sen hann jag aldrig ladda upp den på YouTube. Så den ska jag ladda upp på YouTube nu. Så den blir, alltså så den är klar tills imorgon. Och sen så, just det, jag ska skriva tävlingsinlägget. Hur det gick på tävlingen idag också. Ska jag göra på Insta. Kolla igenom bilderna om det blev något bra. Så att jag har en del att göra. Nu så har vi precis ätit kvällsmat. Jag åt nuggets och ris. Och nu ska vi åka till affären och handla lite lördagsgodis. För det har jag inte fått idag. Så det ska jag få. Ja, men då passar ju inte skenan. Skenan är gjord min fot. Nu så har klockan blivit jättemycket. Så nu ska jag i säng. Men jag har liksom inte vloggat så mycket sen jag kom hem. Men alltså, jag har inte orkat göra någonting. Alltså, jag har tänkt att jag skulle sy käppis eller att jag skulle fixa med mina hinder. Eller att jag skulle varit ute och hoppat lite. Ja, typ att redigera lite på datorn. Jag har redigerat bilderna vi tog på mobilen i alla fall. Och skickat de bilderna som kompisar ska ha. Jag har skrivit tävlingsinlägget och lite sånt. Men alltså, jag har inte orkat göra så mycket. Jag har suttit framför datorn och kollat på olika YouTube-videos. Men nu ska jag i alla fall i säng. Men jag hoppas att ni tyckte det var kul att vara med. Så klicka gärna på tummen upp. Kommentera om det är någonting. Dela och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!